Ja, men jag vill inte ha... Det ska bli... Det ska vi säga. Join forces with Yahushi! Bye bye, ciao, Yahushua! I am Jun Yu, General Cao's advisor. Kustat. Initially, Colonel Xiaho was tasked with defending Puyang City. However, it was assaulted by Lu Bu while he was away, and it was taken. Om vi kollar här då, objekt, recommended level 61 då. Och vi är 54. Och då kommer vi kanske vara 61 när vi närmar oss... Ska vi ta det? Finns det någon loot här eller? Det brukar inte finnas någon loot i början på banan. Okej. Okay. Travel, så får vi reda på att det finns en till sub battlefield. Jag har inte kört någon utav dem där för jag kollar på reward hela tiden. Brukar jag ugna till. Och det är ingen reward som innebär någon dryck, alltså att jag får mer flaskor eller något sånt där, utan bara typ ett set med armor och det. De här är, den här ska man ju köra om man vill behöva uppgradera någonting eller vill ha en bronze poleaxe. Här har du ju ett set. Dongshu Soldier, men här är Entertainer, Bandana, Guardbrace. Och då när man får det här setet så får man ju, vad heter det också, boost stats om man säger så. Så här har vi Dragon Cure Powder, det var ju bara... Nu är vi på part 5 då. Texasju completionist. Det är de här vi ska måste köra för att hitta alla grejer. Egentligen. Så egentligen skulle jag bara ta och springa igenom de här för att få typ statistikens skull. Hidden Village lite snabbt bara. Det här flyttar på bra. 30 timmar. Vad sa jag? 7:e streamen va? Så vi borde... Det på How Long To Beat stod det 30 timmar inrapporterat. Och det stod när jag sökte på det, innan det fanns någon som hade rapporterat in hur långt det här spelet var, så sa det så runt 40 timmar. Men jag tror att mycket 28,5 timmar är inrapporterat i snitt. Där. Main plus sides 13,5. I could use some more sleep. Can you? I'm overworking. Vi har ju uppgraderingsmaterial. Det är den där vi har, det där vapnet hittar vi tidigt. 1% kvar nu. Jag vill halvvägs i alla fall. Jag har ingen aning om man säger så. Jag kollar bara hur lång tid det är, tar, och då står det att 30 timmar ungefär. Xbox är någon som rapporterat in 25 eller 26 timmar. Och efter idag så har väl jag spelat kanske 15 timmar då, så jag är väl då halvvägs på något sätt. Jag bara svamlar. Jag har ingen aning. Nu ska vi se. Ska vi uppgradera Nun? Jag kan inte uppgradera den mer. Okej. Vi har väl inga... Vi har mycket. 372 av 500. För fan vad grejer vi har. Salvage. Nu ska vi se här. Jag vill inte checka alla. Crouching Dragon Helmet är den vi har här. Warlock Mask, den var ju i sig bara skräp. Så vi...
Cheers. Då och sen bara confirm. Salvage. Bra, bra. Confirm. Confirm. 270, det var lite mindre kvar att göra där. None required material, none. Approaching dragon helmet. Yellow garb, är det något sånt där jag har? Han soldier har vi, den väger 3,2, den var 2,4, den var ju bättre så. Kan ju vara värt att här kanske hejda sig lite och gå igenom vad vi har för special grejer här i övrigt. Vad säljer du för någonting då? Gap. Who cares? Vi har 453 000, alltså. Jag ska på toa en snabbis, sen fortsätter vi. I'll be right back, om man säger så. Ursäkta mig, det var en rap ni hörde. Otrevliga, äckliga smutsen in the action, om man säger så. Jag har ännu inte, vad jag vet om, hittat hennes andra nycklar där nere. Oj, där. Kul att du tycker det, kul att vi tycker det, geten. Det uppskattas att det kommer från dig, att du på något sätt ändå kan relatera till mitt beteende. Ah! Limpan subscribe! Tju-tju! Tack så mycket, Limpan! Berish. 6 månader nu. Jag tackar och bugar och bockar. Jag kastar mig bra. I det här tempot så kan jag komma och hälsa på dig i Portugal. Det är aldrig, eftersom inflation kommer att äta upp alla pengar med tiden. Okej, alltid när man kommer till en ny så kallad bana, om man säger som vi är nu på. Då börjar man ju om på noll, så det tar lite när man kommer in här. Ja, okej. Nu är det väldigt ödesmättande musik här, får jag säga. Så mot slutet, då springer man bara igenom en massa fiender egentligen och bara jävla piece of cakes, jävla amatörer. Det är en stege, okej, det är en aktiverar en shortcut att säga. En stege vi ska sparka ner. Hur läget då, Limpan? Vatten brukar vi inte kunna... Vi ska aktivera den där porten här. Där, perfect! Okej, han dog inte, men nu då, väl. Rotate it. Du ska dra på glyffplatsen och möta upp damen snart. Ärligt talat så säger jag det. Det säger inte mig ett jävla dugg. Glyffplatsen. Men du får väl ha så ubetrevligt med henne när det är dags att plocka upp din bättre hälft, är det som man säger. Jag tror vi gör så här istället. Kan vi inte hoppa ner för en bron och göra en... flygplatsen! Satan, vilken felstavning! Undrar om jag kan locka på den på vägen ner. När jag hoppar här. Och för att kunna göra en typ strike attack på den. Berget har en typ level 42. Nu ska vi se.
det gick inte. 13! Ja, jo, tjena, jag är död. Jag är död. Alltså det är vilken skillnad på damage som gör när man är fellevlad. Okej, men då gör vi så här istället. Jag vill komma åt det du vaktar här. Så får vi återkomma till dig. Ja, om jag misstimar den till och med, då är det faktiskt ganska uruselt. Alltså jag kommer inte att ha chans här. Det är ingen mening med. Ja, du ser ju. Det är lite tråkigt. Den med 13, det är bara... Man får... Oh. Shit! Fan, jävlar! Får han plats här inne? Jag har en krokodil efter oss! Som försöker döda mig! Jag tänkte alltid på avagra. Ja, du gamar lite samtidigt. Oh, fucking bajs! Okej, vi ska inte agra krokodilen nästa gång. Note to self! Level 13 krokodil, det är inte jag lämplig till att möta när jag är level 0. Ja. Jävlar vad han skrek. Ja, vi fick ju vad han slog i alla fall. Vi kommer utkräva revenge av honom längre fram, kan jag säga. Han ska inte få leva med den äran just för stunden. Jaha. Plocka upp tanten på flyg. Nu är vi level 1 där. Åh, loot. Nu kan vi spela det här på rätt sätt. I lugn och ro. Okej, spinnen står och går här, eller? Jaha, okej, det är en passage upp till. Kommer du nu då, spinnen där? Det låter som att det är någon på G här. Den där nagan vill vi ju ta. Jag vet inte vad de heter. Du! Nej. Där kommer den! Tant! Då var en bot där. Två borta. Det är sådana här banor som här. Man måste hålla utkik uppåt hela tiden. Nu ska vi se... Jag hann inte plocka upp looten här. Jo, det hann jag göra. Kommer vi högre upp här? Det verkar inte så. Där kommer vi högre upp.
Plats. Jag kan ha svårt att släppa att du skrev. Wow. Det är flygplatsen. Jag hoppas det bara är själv. Jag hoppas du är ensam här. Bam, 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 bam. Bara försöka kolla att det inte fanns någon plattform att hoppa på. Det är så här typiskt. Det här är en sån här grej som man märker på om man har varit gamer länge eller inte och om man är van att leta efter loot. Det är så här, kommer man upp för något, eller soulspel överhuvudtaget, kommer man upp för en steg, det första man gör är att vända sig om och kollar, finns det en väg bakom, hittar vi lite loot? Ja, nej, nej, ja. Och i det här fallet så var det oftast ja. Där är han! Ser han? Hack, skulle vi kunna droppa ner och göra en attack och så springa fram och tillbaka, men det gör vi inte. Vi ska göra det när vi är ungefär samma level som han är. Och där har vi stegen, här är ju första nybörjar, eller bron, inte nybörjarbron, utan bron vid... Oj, där satt den. Det där är dotsar man en saxhåg, eller det? Jaha, okej, okej. Det är lite ofräscht. Okej, jag tog den. Jag tog honom och jag tog en. Det vandrar. Den är död där. Vandrar en på bron där uppe, men det är inte den. Vi har en massa vanliga varvlar här först och främst. Jag tycker att jag bara, tja, tja, kompis. Ska vi... Och en kaffe efteråt. Jävla sneaky sneaky. Spring åt det här hållet igen då. Jag trodde liksom jag skulle kunna smyga mig runt här bak. Vilken tung musik där. Det känns som att det är något allvarligt som har hänt. Jag tror att den här leder tillbaka till att sparka ner stegen som är shortcut.
Oh, trodde han skulle hinna slå mig. Ja. Om den här. De verkar bara vara två. Där står en mäktig krigare där framme, såg vi. Här kan vi också... Hopp. Oh. No, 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 don't kick me down! Thank you very much. Innan vi springer åt det här hållet, jag vill bara kolla vilken level han har här framme. 14-15! Jag såg inte att det stod två förlurar här innan. Och den är ju hyfsat lätt att ta hand om. Det är tydligt att vi ska springa runt så här. Det är så här spelet vill att vi ska springa runt. Vad var för poäng att jag skulle kunna komma upp här? Boom! Battle flag raised. Nej, jag har en döda krokodilen åt mig. Det var därför kom upp revenge där, misstänker jag. Och det här är ingen dörr vi kan gå in i, eller? Klart det är en dörr vi kan gå in i. Då ska vi titta på den alldeles strax. Spelar du WoW eller Limpa, om du är kvar, by the way? Här finns ju en passage. Och då säger mig att vi inte kan komma in åt det här hållet. Precis, bra. Eller bara få det bekräftat. Du ska ta en Uber snart, ja.
World of Warcraft. Det var bra länge sedan jag spelade det spelet alltså. Det håller än idag alltså, nya expansionen. Nya, jag vet inte, den där expansionen som kom för ett tag sedan. Levlar den allt. Jag hade en jobbarkompis som typ... Vad var det? Var det Wrath of the Lich King tror jag. Som hade typ 8 gubbar maxlevlade och olika klasser och allt sånt där. Jag bara, trams. Sprit. Nu ska jag göra en grej. Vi ska... Så. Ta bort det där jävla vapnet. Vi använder aldrig halberden. Som jag en gång i tiden equippade. Där kan vi hoppa upp. Okej. Okay. Det känns som att det där är rätt väg. Där får vi upp här. Mina instinkter ledde mig till loot. En bakom. Nej. Nästan där. Nej. Nej då! Hoppa! Du måste brida till samtalet. Ska han dricka sprit innan han ska åka hämta sin käraste på flygplatsen? För bara för att orka stå ut med henne igen tills nästa gång hon far. Lugna nerverna bara, shit! Hoppas hon inte klagar på att jag har slarvat på städat eller... Hitta hårstrån från min älskarinna som har varit på plats. Limpan, you dirty dog! Tja, kom. Kompisen reagerade ingenting på att hans... Det här är så typiskt här gamer AI. Räckvidden split vision är så minimal. Vi ska låsa upp shortcutten här.